Solen hade inte gått upp än när Erik vaknade. Han låg tyst i sin lilla stuga och lyssnade på hur vinden mekte taket. Varje morgon var likadan. Han satte sig på sängkanten och drog på sig sina slitna stövlar. Ute låg dimman tjock över kullarna. Fåglarna hade just börjat sjunga försiktigt mellan träden. Erik tog sin stav, en lång pinne av björk, snidad med mönster. Han öppnade dörren och andades in den kalla, friska luften. Allt luktade våt jord och fuktigt gräs. I inhägnaden stod hans får och väntade. De visste att morgonen började nu. Han gick fram till flocken och räknade dem noggrant. 1, 2, 3, 44, 45. Han visste precis hur många som borde vara där. Var och en av fåren hade ett namn. God morgon Snövit, sa han till tackan som alltid stod nära grinden. De tittade tillbaka med tysta, kloka ögon. När han var säker på att ingen saknades, öppnade han grinden. Fåren började gå ut, först försiktigt, sedan alla tillsammans, medan deras pälsar glänste av dagg. Erik följde dem långsamt upp för de fuktiga sluttningarna. Han lyssnade noga på ljuden, fågelrop, prassel av gräs, de små bjällrorna från halsbanden. Hela morgonen gick han sida vid sida med sina får. Han såg på hur de betade försiktigt bland tuvor och blommor. Ibland ropade han på någon som gick för långt bort. Kom lilla brun, inte där borta. Hans röst var lugn och de kom genast tillbaka. De kände igen honom och visste att han alltid såg efter dem. När molnen gled över himlen bytte ljuset färg över kullarna. Han tog av sig mössan, torkade pannan. Han stannade ibland och såg ut över dalen. Allting var tyst, bara naturens röster fanns där. Han kände sig fri men ändå aldrig ensam. Djurens närvaro fyllde dagen. Erik böjde sig ner och kände på marken. Gräset var kallt. Daggen blötte hans händer. Han letade efter de bästa platserna där fåren kunde betala. Han följde gamla stigar som han kände bättre än sitt eget hem. Fårstigen slingrade sig över låga kullar och öppna fält. Luften fylldes av ljudet av tuggande får och vindens viskningar. Mitt på förmiddagen satte han sig en stund på en sten. Han tog fram en bit ost och bröd från väskan. Flera får kom nyfiket fram och nosade på honom. Det här är mitt, skrattade han mjukt. Det var lugnt nu, som alltid i gryningen. Nederst bland kullarna hördes ett svagt ljud från en bäck. Han räckte ut handen och smekte den lilla tackans huvud. Hon blundade, nöjd och trygg. Erik såg på henne och kände lugnet i kroppen. Han var en del av detta landskap, en med de djur han känt hela livet. Allt började med morgonens första steg, genom daggen, varje dag fylld av samma långsamma rörelse mot ljuset. Under dagarna när Erik ledde sina får över de gröna sluttningarna fanns alltid något nytt att upptäcka. Marken var mjuk under stövlarna och gräset lyste friskt vårljuset. Han gick längst fram, höll koll på varje djur med vannblick. Ibland stannade han för att laga ett hål i stängslet med sliten tråd och stadiga händer medan fåren väntade tålmodigt. Om våren föddes nya lamm. De var svaga och darriga först, men lärde sig snabbt följa mamman. Erik låg ibland på knä i gräset
och hjälpte till när något lamm var extra trött. Han viskade mjuka ord. Kom, du klarar det. Trots att han gjort detta i många år blev han alltid rörd av det första bräkandet. Sommaren var annorlunda. Marken blev torr och skuggan under ekarna blev viktig både för fåren och för Erik själv. När solen stod som högst drog han fåren mot bäckens kant där vattnet var svalt. Kom, alla behöver dricka nu, ropade han och såg hur flocken följde långsamt efter. Plötsligt kunde ett får bli skrämt av något i buskarna. Erik höll sig alltid beredd, hans stav i handen. Han spanade efter räven som ibland visade sig bland snåren. Han stod stilla, lät blicken svepa över fältet. Lugn nu, inget farligt, sa han lågt, och lugnet var snabbt tillbaka bland djuren. Under hösten föll regnet oftare. Gräset blev blött, leran vägde tungt kring stövlarna. Fåren blev otåliga när vinden ylade och löven virvlade runt deras ben. Erik lade märke till att några får drog sig undan. Kanske var de sjuka, kanske bara trötta. Han tog tid varje kväll att se till alla mådde bra. Han höll stängslet i gott skick. Varken räv eller vildsvin fick ta sig över. Erik inspekterade varenda pinne, böjde sig ner och knackade på träet, bytte brädan om det behövdes. På hösten behövde lamporna i stugan tändas tidigare och ofta kändes mörkret tätt redan innan han ledde hem djuren. När vintern närmade sig ökade jobbet. Ännu fanns lite gräs kvar, men varje natt blev kallare. Dimman steg från marken, lade sig runt flocken som ett tunt täcke. Erik förberedde inför kölden, kollade att boden var full av foder. Han stannade ibland ute länge efter att solen gått ned för att vara säker på att alla var samlade. Erik hade lärt sig att dagar sällan blev precis som han tänkt. Regnet kunde överraska mitt under dagens vandring. Grinden kunde gå sönder och han fick arbeta hårt med kalla fingrar. Men när han satt på stenen ovanför ängen och såg ut över de betande fåren kände han ändå lugnet. Sakta passerade timmarna och ibland glömde han tidens gång helt när han betraktade hur ljuset förändrades över kullarna. I fjärran hördes ett kraxande från en korp. Någonstans närmare klingade små bjällror. Snövit och Lilla Brun kom fram till honom och nosade nyfiket på hans hand. Erik rufsade Snövit bakom örat och log medan vinden åter började blåsa starkare över fältet. Sommaren var nu i full gång och Erik kände hur solen brände på nacken varje dag. Fåren sökte skugga tidigt på förmiddagen. Han brukade leda dem till de stora ekarna vid ån. Där var luften fuktig och gräset växte högre. Erik satte sig ofta på en slät sten, såg ut över flocken och drack kallt vatten ur sin gamla metallflaska. När luften blev tung och mörka moln samlades ovanför kullarna visste Erik att ett oväder var nära. Han högg pinnar och lagade det lilla vindskyddet vid betet. Det måste hålla natten ut, tänkte han när han slog in sista spiken. Blixten syntes ibland långt borta. Djuren tryckte sig närmare varandra. Han gick en runda, räknade dem tyst för sig själv. Fårens ögon glänste i skymningen. Om natten vaknade Erik ibland av vindstötar. Han satte på sig jackan och gick ut, trots att regnet slog mot marken. Han såg till att fåren låg samlade och att ingen lampa hade slocknat i stallet. Det var hans ansvar och han blev lugnare först när allt var på plats.
Såja, nu klarar vi natten, viskade han till Snövit. Efter regnet doftade jorden starkt, nästan sött. Han gick barfota över marken några minuter innan han kallade in hunden. Svalorna dök snabbt över fälten och Erik kände att sommaren var något levande som andades omkring honom. När solen åter sken steg han tidigt, torkade regndrocken och undersökte vattensamlingarna vid bäcken. Tiden gick fort när han måste kontrollera varenda vattenkälla. Fåren blev törstiga av värmen och han oroade sig ibland att vattnet inte skulle räcka. Men varje gång hittade han en ny källa, ibland dolt under buskar eller bakom stenen. Han böjde sig ner, lät handen vila i det svala vattnet och sade tyst: "Det ska gå bra även i år." Nu började dagarna bli kortare och Erik märkte de första tecknen på höst. Ljusets färg förändrades. I gräset låg nyslagna löv och kullarna blev mjukt orangea och bruna. Fåren gick långsamt över de torrare ängarna. Luften smakade kyligare, fåren bäddade tätare på natten. Erik blev ofta stående länge, såg på dimman som steg från dalen om morgonen. Han lade märke till små förändringar. En fågel som bytt sång, en gren som knäckts under stormen. Han kände som om tiden gick snabbare nu. Hans dagar fylldes av enkla handlingar, laga en grind, sopa undan blad, känna det svala höstljuset på kinden. Han uppskattade tystnaden mer än någonsin. Vid sådana stunder lutade han sig lätt mot en trädstam, blundade och lyssnade. Vinden bar med sig ljudet av bjällror och avlägsna röster från byn. Erik kände hur det gamla lugnet växte inom honom, varje år starkare när naturen själv saktade in. Nu hade vintern kommit till kullarna och Erik märkte hur allt förändrades snabbt. Marken var täckt av snö och träden såg tunga ut under sin vita last. Varje morgon mätte han temperaturen innan han gick ut. Kylan bet i kinderna, men han tog på sig den tjocka rocken och sina varmaste handskar. Fåren stod inne i det gamla stallet. Erik höll dörren stängd för att bevara värmen där inne. När vinden ven utanför brukade han prata med djuren. "Vi håller ihop", sa han milt till Snövit och de andra. Han såg till att höet låg mjukt i boxarna. Det torra luktade sötare än under sommaren. Varje kväll fyllde han vattenhinkarna och försäkrade sig om att inget frusit. Varje dag fick han skotta snö framför dörrar och längs små stigar. Han tog skyffen på axeln och lyssnade till hur det knarrade under stövlarna. Hunden sprang före honom, nosade vid stängslet. De kallaste nätterna sov hunden på trasmattan innanför stallets dörr. "Jag är glad att du alltid är med mig", brukade Erik viska till hunden när mörkret blivit tungt. I ladan fanns höet han samlat och torkat hela hösten. Det var ordning på allt. Buntarna låg i prydliga rader. Fåren åt långsamt, tugga efter tugga, och tittade ibland på honom med tacksamma ögon. Han strök händerna över deras varma ryggar, kände hur vinterpälsen var tjockare än tidigare år. "Ni klarar er bra här", sa han tyst. Om kvällarna satt Erik vid elden med kopp varm mjölk. Han lyssnade på vinden i skorstenen och såg ut mot de vita fälten genom lilla fönstret. Ibland läste han i en gammal bok han fått av sin far. Ofta tänkte han på året som gått, de långa dagarna med flocken, den svala mossan under sommaren och doften av jord efter regnet.
Vinterns lugna rytm gjorde honom eftertänksam. Snart vänder solen, brukade han säga när dagarna var som kortast. Han planerade för den nya säsongen, vilka stängsel som måste lagas, var gräset skulle få växa vilt och när han skulle släppa ut fåren första gången. Han mindes små detaljer, fårens olika ljud, hur ljuset ändrades över kullarna, hur första snön kändes mot huden. Med varje år växte hans band till både djuren och landskapet. Erik kände sig mindre ensam under vinterns tystnad. Flockens lugna närvaro fyllde kvällarna med värme. Han tänkte ibland på sin farfar, som också varit herde här bland kullarna. Jag fortsätter vårt arbete, mumlade han och kände stolthet, men också ödmjukhet. Vintern var hans prövning och vila. Framför elden med snön vilsamt fallande utanför kände han sig som en del av kullarna, av ett mönster äldre än honom själv. Och när morgonen åter ljusnade steg han tyst ut till djuren, tacksam över att få leva ett liv i samhörighet och enkelhet.